Okej. Okay. Alltså. Kursen, vi, alltså jag kommer att plocka gå igenom de där huvuddragena, inte varje ord som står här. Så att vi börjar lite lätt med polynom, addition och subtraktion av polynom, minus för det uttryck, tecknebyte och sånt här. Och när man adderar dem så kan man bara addera sådana som har samma gradtal, att det måste vara då t i kvadrat och t i kvadrat för att kunna slå ihop dem. Är det multiplikation tar man ju alla gånger alla, t gånger t i kvadrat och t i tredje. Men det där tycker jag nog att ni kunde. Sen det som var första centrala kapitlet här var kvadrerings- och konjugatregeln. Då var ju konjugatregeln det här. A plus b gånger a minus b, a i kvadrat minus b i kvadrat. Det vill säga, har vi två parenteser som ser likadana ut, bara att det är olika tecken, så det ena kvadrat minus andra i kvadrat. Till exempel det här, ena i kvadrat minus andra i kvadrat. Så det blir då 9x i kvadrat, kvadrerar också 3 minus 25. Sen, det här var då konjugatregeln som har två parenteser som har olika tecken. Ifall de här två parenteserna har samma tecken, a plus b, b gånger a plus b, är det kvadreringsregel. Och det fungerar ju enligt det här att då kommer den dubbla produkten med. Så ni ska inte börja med något sånt här att om ni har två parenteser som är samma, att kvadrera dem turvis så här. Det är ju liksom då fel. Utan ni måste ha den här ena i kvadrat, dubbla produkten, andra i kvadrat. Är det minus emellan så blir den här dubbla produkten negativ, plus emellan blir den positiv. Sen i kurs 1 så hade vi haft såna rötter som vi förlängde bort genom att förlänga med roten. Men nu i kurs 2 hade vi sådana binom som det kallades i roten, alltså två termer. Och för att få bort roten där måste man förlänga med det konjugattalet, i det här fallet roten av 6 plus roten av 3. Och då blir det just parenteser som har olika tecken, båda kvadreras där nere. Och sen uppe blir det vad det blir. Allt sånt. Sen ekvationer med kvadratrötter. Om vi till exempel har en ekvation ska vi skriva x är ensam till vänster, vi får skriva x bara en gång. Och det lyckas då genom att bryta ut x från ett sånt här uttryck. Och så division och förlänga bort det med konjugattal. Så att kom ihåg det här bryt ut x har lite tydligen betonat här tidigare också. Ja, det här var lite uppgift. Sen faktoriseringen betyder ju att man skapar faktorer, tal som var gånger varandra. Till exempel 30 är 10 gånger 3, men det var inte på den nivån vi sysslar med. Utan det var ju sån här att för det första varianten var att man bröt ut det som var gemensamt, i det här fallet en 2. Och sen när man har brutit ut om det har gått, så var det sen konjugat- eller kvadreringsreglerna omvänt som man ska använda. Och det där, jag skulle kunna visa bara ett exempel här, att om ni har på räknaren det här, så finns det uppe via meny och algebra den här andra som är faktorerna. Och då kan man skapa faktorerna av x i kvadrat minus 4, fast där är de. Fusk förstås kallar jag det, men att tillåtet anses studentexamensnämnden, så vad har jag att säga sen? Och jo, så att bara som tips. Okej. Okay. Vänta, vad har vi sen här? Ja. Det kommer mera faktorisering senare. Vi tar upp det på nytt. Första grads funktioner och olikheter var egentligen inte något nytt det heller. Det kommer upp i kurs 1. Rita linjer via tabeller. Nej, det kommer inte att fråga det här provet. Får vi ta en annan gång det. Kurs 4 kommer det mera upp på det. Nej, det är något annat jag betonar nu. Så ni behöver nog inte bekymra över det där. Första grads olikheter, det som var nytt med det var ju de här dubbelolikheterna. De hade vi inte tidigare. Så det kan jag ju slänga in som ett C-fall eller någonstans. Och då var idén det att man löste olikheterna skilt från varandra. Och kombinera svar. Den här dubbelolikheten fixar vi säkert räknaren också. Måste testa, bara för att man kan testa. Lös. Vad var det? Minus 2. Mindre lika med. Jag kommer inte ihåg vad det stod, men vi testar nu. X minus 3. Mindre än 5. Komma i avseende på x. 1 i 8. Ja, det löste den också.
Men att det där är ju en kontrollmetod. För att få de här poängerna för uppgiften också, så måste ni då lösa olikheterna skilt och lägga in dem igen på en tallinje. Så att x mindre än minus 2 och större än minus 5, så ritar ni på en tallinje och tittar vad båda gäller. Minus 5 mindre än x mindre än minus 2. Alltså. Ja, sen definitionsmängder, det är nu sånt evighetskapitel som alltid kommer upp nu och då. Definitionsmängder behövs som vi har nämnare. Man får inte dela med noll. Sen rötter, det som är under roten måste vara positivt. Så 4 minus 2x ska vara större eller lika med 0. Så kunde vi jobba med sånt. Men sen kom vi in på det som var kanske började vara lite mer intressant. Det gällde närmast de här andragradsekvationerna. Och det fanns ju tre olika slags andragradsekvationer. En andragradsekvation består av x i kvadratterm. Sen kan det finnas en x-term och en konstant också med. Ifall den här x-termen saknades, alltså b var 0, så då är det ju bara x i kvadrat och konstant. Och då löste man med idén att konstanterna till höger, och så tar vi plus minus roten. Två svar. Kom ihåg plus minus. Det är väl den lättaste varianten. Sen andra möjligheten är att man bara har det här a x i kvadrat och bx, alltså att c är 0. Konstanten saknas. Och då fungerar det enligt den här idén. Man bryter ut x och tar nollregeln. Nollregeln sa ju att om man har en produkt vars svar blir 0, så ska ena talet vara 0. X är 0 eller 2x plus 6 är 0 får vi svaret.